Hej! Välkomna till det tredje avsnittet av Jesusfolket. Yes, yes, yes. Vad ska vi snacka om idag, Johannes? Idag, Mikael, ska vi prata om rikedom. Åh, vad spännande. Det är ett av mina favoritteman. Och inte för att jag tycker om rikedom, utan för att jag är kritisk till rikedom. Ja. Och då ska vi säga att vi i den här podden kommer fokusera på rikedom som i mycket pengar. Mm. Inte som i någon sån här vacker, poetisk... Rik på så kärlek och jag har en ek på min bakgård, jag är rik. Utan pengar kommer vi prata om. Pengar, materiella ägodelar, att äga mer än andra. Yes. Hur rika har vi råd att vara, Johannes? Det tycker jag tycker det är en så rolig fråga. För vi är ju... Vi befinner oss i en värld som har vissa begränsningar som vi har en tendens att ignorera ganska mycket. Och det finns ju ett extremt tydligt samband mellan att ha mycket pengar och också använda väldigt mycket resurser. Och just nu så använder vi ganska mycket mer resurser varje år än vad jorden faktiskt kan ge oss. Så... Hur rika har vi egentligen råd att vara om den här jorden ska hålla ihop, tänkte jag lite med den frågan. Mm. Men det finns flera aspekter av det också. Hur rik har jag mage att vara när barn svälter i stora delar av världen? Hur många är det som svälter ihjäl varje dag, Mikael? Det är 16 000 barn som dör varje dag av hunger. Och det är lite intressant. Du har något citat som du drar ibland att det är anmärkningsvärt att det finns rika kristna och svältande barn på samma jord. Mm. Och det, jag är inte ensam om att säga det, utan det finns en teolog i USA som heter Ron Sider. Mm-hmm. Som skrev en bok på 70-talet som heter Rich Christians in an Age of Hunger. Så var det. Och den blev ju sjukt populär bland Jesusfolket på 70-talet. Alla de här hippiesarna som hade blivit kristna. Mm-hmm. Just för att han skriver då om läget i världen. Att ojämlikheten ökar, att det är extremt många människor som lever i desperat fattigdom. Och kristna liksom accepterar det övriga samhällets rikedomshets, så att säga. Mm. Ofta så har vi i västvärlden väldigt snävt sätt att se på rikedom. Att det är något bra, för då får vi bättre och då får vi bättre välfärd och så vidare. Mm. Tappar man det här globala, att västvärlden har glidit ifrån resten av världen så pass mycket att liksom majoritetsvärlden skulle aldrig kunna ha samma standard som i västvärlden på grund av att då skulle vi behöva fler jordklot. Yes, och som vi brukar upprepa, man behöver ungefär 4 jordklot om alla skulle leva som svenskar och ungefär 5 om man vill leva som en amerikan. Mm. Och det är problematiskt. Och jag kommer ihåg ett gött citat av vad heter presidenten som satt efter andra världskriget precis. Som sa att, han sa att först nu har vi faktiskt makten, resurserna, möjligheten att utrota hunger och ställa de största orättvisorna till rätta. Liksom. Först i liksom, den här tidpunkten i historien så har vi de möjligheterna. Och det är ganska länge sedan han sa det. Det är ju sent 40-tal. Mm. Och det känns som att vi har lite kvar att göra. Även om extrem hunger och extrem fattigdom faktiskt minskar ganska kraftigt. Det får man väl ändå erkänna. Det har minskat. Det har minskat. Och det är ju många som argumenterar för det. Att titta så bra kapitalismen är och så vidare. För att det får man ändå säga att den ekonomiska utvecklingen som har varit framförallt i Östasien tagit mängder med fattiga människor ut ur sin fattigdom. Och det ska man ju inte förneka. Men samtidigt har vi liksom kommit till en punkt där det är ganska uppenbart att det är ungefär 1 miljard människor som fortfarande lever i extrem fattigdom inte kommer komma upp till västerländsk standard någonsin. Nej. Och det är vår lilla paradox här nu att jag och Mikael förnekar inte att kapitalismen har skapat rikedom och har goda konsekvenser. Men hela kontexten som den också har skapat gör ju att vi är på väg mot en klimatmässig kollaps. Mm. Vilket gör att det känns som ganska tomma segrar i och med att det är det. Helt enkelt. Ja, alltså jag argumenterar inte för stalinism eller maoism. Men det gör jag. Nej, det gör det inte heller.
Jag argumenterar för förnöjsamhet. Alltså det är ett värde som ofta har tappat bort i vårt del av världen. Det finns ett bibelord från Ordspråksboken som säger: ge mig varken fattigdom eller rikedom, men låt mig få den mat jag behöver. Mm. Och det låter väldigt vettigt, för vi kan alla vara överens om att fattigdom är något väldigt, väldigt hemskt. Vi behöver också se att rikedom är väldigt problematiskt, i och med att en person som spenderar massa pengar på onödiga saker, lyx och överflöd och platt tv och jaktbåtar och allt möjligt, liksom bidrar till en onödig ekonomi, samtidigt som en nödvändig ekonomi inte har tillräckligt med resurser för att hjälpa de människor i Afrika söder om Sahara och södra Asien och andra ställen där människor lider nöd. Och det som är så intressant är då att vi ser som Jesus-följare att han nog hintar lite om det här redan för 2000 år sedan när han gick runt och predikade. En economy of enough, som Shane Claiborne uttryckte det. Hur ser egentligen Jesus på rikedomen, Mikael? Ja, ett av hans första tal inleds ju med orden: saliga är ni som är fattiga, men vi är ni som är rika. Mm. Och vi är på gammal svenska betyder varning ungefär. Mm. Ni ska varnas. Han uppmanar sina lärjungar att faktiskt sälja allt de hade. Och när Petrus bad om detaljer för det där så sa han att den som lämnar allt för att följa mig kommer få hundrafalt med bröder och systrar och mödrar och hus och åkrar och i den tillkommande världen evigt liv. Och Shane Claiborne, som du hänvisade till nyss, som har ju skrivit en väldigt bra bok som heter Den oemotståndliga revolutionen. Yes. Han utlägger den här texten och pekar på att kristna som valt att följa Jesus är kallade till att liksom ge upp sina egna privilegier och ge upp sin egen rikedom, men får igen en stor global familj som är ganska dysfunktionell men ändå väldigt vacker. Så han bor ju då i egendomsgemenskap i en kommunitet i Philadelphia, USA, som heter The Simple Way. Och jag är också väldigt lockad efter tanken på att bo i en sån form av kommunitet. För det är också vad vi ser sen i apostelgärningarna, att de första lärjungarna hade allting gemensamt. Det står så här i apostelgärningarna 4, att hela skaran av de som hade kommit till tro var ett hjärta och en själ. Ingen kallar något av den ägde för sitt, utan de hade allt gemensamt och ingen av dem led någon brist. Ja, och jag tycker att det pekar mot något, inte bara sådär global ekonomi, utan också mot något djupt mänskligt i att han pratar om det också, att rikedom korrumperar våra hjärtan, att det har ingen bra inverkan på oss, eller det kan åtminstone vara oerhört skadligt att ha mycket, för att det är en sån enorm frestelse att det blir så lätt att man bryr sig mer om lacken på bilen än om att vara medmänsklig liksom. Att det blir så mycket och det tar så mycket tid, att man helt enkelt missar livet för att det blir så mycket pengahets. Och jag tror att vi alla har väl sett vad pengar och allt vad det kan föra med sig kan göra med människor, både i vår närhet och vad man ser liksom med kändisar och så vidare. Och jag tyckte jag hade en väldigt häftig liksom uppenbarelse, eller vad man ska kalla det, ett fräckt ord, när jag förstod det här att, nej men vänta lite nu, allt går ju ihop. Det är inte bara så att det är jag som kommer vara fri från de här ekonomiska tvångströjorna liksom, som det kan ge mig med rikedom, utan det är också så att det kanske är modellen för att skapa en värld där alla faktiskt har möjlighet att leva och ha den nödvändiga ekonomin som Mikael pratade om förut. Mm. Less is more. Mm-hmm. Helt enkelt. Som sagt så är jag lockad av tanken på att leva i kommunitet. Jag besökte ju förra året en kyrka som heter Jesus Army. Yes. Och det är inte så att de är särskilt militanta? Nej, de använder inte dödliga vapen. Utan de är inspirerade av Frälsningsarmén. Och de är också inspirerade av förstås den tidiga kyrkan.
anabaptismen som var en rörelse på 1500-talet som var väldigt radikal, pacifistisk kristen rörelse som också praktiserade egendomsgemenskap i viss mån. Så Jesus Army startade på 70-talet, var en del av den brittiska Jesusrörelsen när hippies blev frälsta. Och de började då bo i kommuniteter där de har allting gemensamt. Så nu 40 år senare så finns kommuniteterna kvar, de har ungefär 40 stycken sådana. Och totalt tror jag det var 300 människor som delar ekonomi genom det. Så det var väldigt spännande att se hur då de hade allting gemensamt och det funkar som föreningar ungefär. Mm. Och det var en kille som kläckte kommentaren, vi är mer kommunistiska än kommunisterna. För det är liksom... Och det är ett bra citat. Ja, alltså, och det är också paradoxalt, för liksom oundvikligen att snacka om det här så hamnar man ju i den ideologiska debatten när det gäller politik och ekonomi, den klassiska striden mellan vänster och höger. Som den kommunistiska utopin handlar ju om gemensamt ägande av produktionsmedlen. Mm. Och det handlar om, alltså egentligen så tänkte vi säga om tidiga kommunisterna, även Marx, att målet inte är att staten ska kontrollera över allting utan att skapa små kooperativ, arbetarkooperativ. Och jag tyckte det var ändå väldigt fint att Jesus Army, som inte sympatiserar liksom med Marx, ändå lyckades göra detta utan en blodig revolution och proletariatets diktatur. Mm-hmm. Och det var väldigt häftigt att se, men det byggde förstås alltså för det första på frivillighet och för det andra på den helige andes verk, skulle jag säga. Mm. För det var vad de sa också, att hela deras rörelse bottnade i att de fick uppleva Gud på ett dramatiskt sätt. Mm. Uppleva andens gåvor och upplevde många mirakler. Och det gjorde sen när de läste Bibeln om den tidiga kyrkan att de både hade den här andliga biten men också den här ekonomiska utjämningen. Så då sa de, ja men då gör vi det. Och det tycker jag är intressant att tänka på, att det var ju exakt så den första kyrkan måste ha gjort också. För det var inte så att de hade någon ekonomisk instruktion som sa att de skulle dela på allting. Utan det var så att de älskade Jesus och sen så kom de fram till att det här blir väl bäst. För vi ska inte vara fästa vid pengar, men vi ska ändå ha så att ingen av oss lider brist. Då gör vi väl så här då, vi delar på allt istället. För jag är inte intresserad av att ha något för mig själv direkt så. Jag tycker det är en skön tanke alltså. Mm. Och så for the record då, vi är ju alltså inte kommunister i den meningen att vi tycker att Stalin var en nice kille, inte på något vis. Absolut. Utan vi följer Jesus och där i står det ju om de här ekonomiska inspiratörerna från den tidiga kyrkan. Och det är helt enkelt de vi pratar om. Jag skulle säga att det finns en hint om att det här är något som Jesus förespråkar. Alltså det är inte bara apostlarnas egen idé. Alltså dels är hans egen ekonomiska undervisning som vi har kommit in lite kort på. Han säger att vi inte ska samla skatter på jorden och att de rika ska sälja allt de äger och så vidare. Vilket gör vad de gör sen när de praktiserar egendomsgemenskap. Att de börjar med att sälja sitt existerande kapital, så lägger de gemensam hög och sen får de tillbaka efter varsinnet behov. Mm. Men sen finns det hintar i framförallt Johannes evangeliet om att Jesus praktiserar egendomsgemenskap med sina lärjungar. Mm. Så det står att Judas, som ju var en kille som gick att lita på, hade hand om kassan. Yes. Och när han beger sig iväg för att förråda Jesus, så trodde de andra lärjungarna att han skulle ge pengar till de fattiga eftersom han hade hand om den gemensamma kassan. Mm. Så det visar ju liksom att Jesus och åtminstone hans närmaste lärjungar hade en gemensam ekonomi. Mm. Och att de regelbundet delade med sig till de fattiga. Så det handlar inte bara om Jesu ord utan också om praktisk handling. Och att de dels levde enkelt och nomadiskt och de hade ju inget liksom, palats, han hade ingen stor Vatikankyrka som man bodde i. Sannoliken inte. Utan han levde ju väldigt enkelt och de resurser som de hade, det delar de jämlikt med varandra och delar med sig åt de fattiga. Och det är ju som du säger, det är verkligen inte bara den tidiga kyrkan. Alltså Johannes Döparen får ju också frågan. Och då säger han att om du ser en medmänniska som inte har en skjorta och du har två, så ge en till honom. Och det är hela den här tanken om att om jag kan hjälpa, alltså om jag har resurser, och jag tror inte att det bara handlar om
monetära ting heller, utan det handlar nog om allt vi har blivit givna. Mm. Om jag har någonting som jag kan hjälpa med, så gör det för allt i världen. Mm. Vilket, och jag tycker den tanken är så oerhört viktig att ha med här nu också, för vi har ju, även fast vi är studenter, ganska mycket pengar om man ser ett globalt perspektiv. Och liksom, har man ett vanligt jobb eller ett bättre betalt jobb, så har man enormt mycket pengar om man är svensk. Mm. Och att man har en hela den här tanken att wow, så här mycket medel har jag att göra gott med. Mm. Och så gör man det. För jag tror inte, eller jag är inte det i alla fall, och jag tror inte du är det heller, att vara emot och faktiskt tjäna en del pengar. Men det är vad man gör med de pengarna, det handlar om liksom. Mm. Så har man en hög lön, så tror jag att det är farligt att först direkt göra kopplingen okej, men då kan jag, det är nog ett tecken på att jag kan leva på ett annat sätt jämfört med någon som tjänar mindre, alltså för min personliga räkning, att jag äter hummer för att jag ändå tjänar ganska bra. Det tror jag är lite farligt att hamna i. Däremot så tror jag man ska se det som en möjlighet. Jag tjänar mycket, wow, jag kan göra så stor skillnad verkligen. Och det kan göra allt från att ge den där snubben som inte har någon skjorta en skjorta, eller att investera i grön energi eller något annat som världen faktiskt behöver. Pengar är som gödsel, det blir inget vettigt med dem om det inte sprids ut. Det luktar bara äckligt om de ligger på hög. Precis. På hatthyllan. Precis. Mm. På hatthyllan. Så hur kan enkel livsstil vara en form av rikedom i bildlig bemärkelse? Jag tror att det är det, att sälja allt och finna allt. Alltså att jag tror det hänger ihop, att vi finner det som verkligen är livet om vi i princip helt bortser från den materiella faktorn i livet. Och jag menar inte att man inte ska ha någonting materiellt, men jag tror att det är farligt att tro att det är viktigt på något sätt. Mm. Att man ska helt enkelt ha det man behöver, precis som vi sa innan. Mm. Men inte sikta på något annat. Då tror jag man hittar riktig rikedom, för man hittar det som mal och mask inte kan förstöra, som det står i Bibeln. Mm. Ja, att leva förnöjsamt, att istället för att liksom ägna sig åt shopping som någon slags underhållningsform, att ägna sig åt matdelning till fattiga som en underhållningsform liksom. Att våga säga nej till gåvor som man inte behöver. Det kan vara en grej, det kan ju vara svårt i vår kultur. Men du snackar om det kring juletider, om att det kanske liksom är liksom en uppoffring i vår tid. Att liksom... Ja, verkligen, att den här känslan av att man måste gå emot hela den ström som samhället är, och liksom ens familj eller ens vänner kan vara liksom, att uppoffringen blir att säga nej, jag älskar er, men jag köper inte riktigt det här sättet att umgås på eller att leva på. Och visst är det så att det är ett kors att bära, men jag tror verkligen man finner så mycket häftigt. Och sen som jag sa tidigare, att det stora problemet är liksom när vi behåller pengar för oss själva och spenderar pengar på oss själva snarare än hur mycket vi tjänar. Mm. Liksom även en person som tjänar 100 000 i månaden skulle kunna ge bort 90 000. Ja, utan problem. Och samtidigt tänker jag liksom, alltså, erfarenheten som jag har är att ändå de som tjänar mycket sparar ganska mycket också. Så jag tror samtidigt en viktig princip kan vara, oavsett hur mycket man tjänar, att snabbt ge bort rikligt till biståndsorganisationer. Ofta kan det bli liksom något vi tänker vi ska göra sist, när vi liksom har spenderat pengar på annat. Men om man själv sätter gränsen, nej men nu har jag liksom bestämt att den här månaden ska jag leva på 5 000 kronor eller 7 000 kronor. Och så prövar man att ge bort. Sen om det blir kris så kan man ju sätta en högre ribba nästa månad och be om lite pengar från mamma. Men
Det tror jag. Just det. Nej, men det tror jag är viktigt. För annars så blir det så lätt att man tänker att jag har så mycket pengar kvar och så köper man massa kläder eller tv-spel eller vad som helst, biobesök, restaurangbesök och så vidare. Men om man liksom bestämmer sig för en gräns så tror jag att man kan hålla den om man liksom ser till att ge bort först. Och det kommer ju vara förstås enorm välsignelse för de organisationer som hjälper fattiga människor och som gör världen till en bättre plats. För alltså, nu mer än någonsin så känner vi till problemen i världen, men också vilket bra arbete många organisationer gör. Även det finns vissa fall av organisationer som misstagit sig, så kan jag som studerar utvecklingsstudier ändå, nej men alltså jag studerar mycket det här med biståndskritik och så vidare, men jag kan säga med väldigt gott samvete att de allra flesta organisationer som hjälper fattiga ute i världen gör ett bra arbete. Om de har 90 konto så är det liksom ett bra arbete. Yes, och jag har jobbat på en sån organisation. Ja, vad heter den? PMU. Ge pengar till PMU. Yes, det är bra. Vi är inte sponsrade av dem, men... men det skulle vi gärna vara om ni lyssnar. Ja, precis. Nej, men jag gillar PMU också. Och det finns många andra organisationer. Läkare utan gränser är väldigt stor förtroende. Det finns få dåliga, skulle jag vilja säga. Så länge man har 90 konto. Verkligen. Ja. Ja, men med det så tar vi avslutat dagens podd. Grymt. Riktigt trevligt samtal. Enkel rikedom. Yes. Ja, precis. Var rik på enkelhet. Var förnöjd med det nödvändiga och ge rikligt till PMU och Läkare utan gränser. Tack så mycket. Gud välsigne er. Hej då. Bye bye.